Bosse, vad hittar du för någonting? Du är ingen badkruka, Assi. Kasta en pinne. Assi, vad är det? Du ska inte skälla på honom. Han får lika dig. Så, titta. Nej, då tar hon den. Kom igen, Assi, ta den. Ta pinnen. Du får ta en större. Alltså, nu är du lite otrevlig.